Hej, jag heter Anton Sahlin och kommer från Sweden Balboa Society. Och vår förening vi sköter schemat här på Brändan. Så är det någon förening som vill boka Brändan för dans så kan ni kontakta oss, swedenbalboa.se. Och jag kommer att hålla i programmet ikväll och presentera de olika föreningarna. Vi har 6 stycken dansföreningar här ikväll. Vi kommer att ha Cantrobic, Sweden Balboa Society, Svingen, Kamari, Cats Corner och Internationella dansklubben. Och upplägget är som så att varje förening kommer få visa upp sig och sin dans i ungefär 10 minuter. Och när den rutan är klar så kommer vi köra socialdans med blandad musik. Där varje förening återigen får spela sin musik. Och alla som vill kan få vara med och dansa. Och sen håller vi på så länge vi orkar, fast max till alltid. Så då har jag en stor möjlighet att presentera den första föreningen, Cantrobic Club Langer. Välkomna fram.